Bakom varje Jung står en Freud. Bakom varje Mowgli står en Baloo. Och bakom varje klass som gått från osäkra terminettare till att snart vara klara på psykologprogrammet, så står en fattig klass värd att hylla, värd att lyfta fram, värd att fira. Och fira den är just vad vi ska göra nu. Jag minns min första dag när jag klev in i ljuskåren och tänkte jävlar, här ska jag gå runt de närmsta 5 åren. Allting kändes så stort, allting hände så fort. Institutionen var så kylig när jag knackade på dess port. Jag fick komma in i värmen och jag hörde något himmelskt. En välkomnande kör av röster som lockade in oss. Vilka är dessa änglar? Och vem har sänt dem? Ja, ni vet vilka ni är. PPHT15! I klassen man kan lita på i både fort och kort. Er tid på bara 4 år med er, det var för kort. Ni har skänkt komfort och botat fall i klassens plågor med smarta tips och massa råd och instuderingsfrågor. När man hamnar i någon knipa och behöver någon snäll, som är din Bjudell, han är stabil, rak och rationell. Ni har en massa visdom även som man kan låna. Ni har kämpat på till slutet, fuck corona. Ni är våra fadrar och vår trygga fan. Men en tid på psykologen är nu slut. Våra anknytningsobjekt och våra trygga hand. Så hissa era segel och lägg er. Ja, ni är objekten utan defekter. Ja, ni är vår trygga hand. Ni hjälper fadrar på direkten. HT15 är ert namn. Yeah. Ni är objekten utan defekter. Ja, ni är vår trygga hand. Ni hjälper fadrar på direkten. HT15 är ert namn. Precis som Simon sa så är ni prima objekt. Sådana som värmer en om nätterna när ljuset är släckt. Så himla perfekt att man vill starta en sekt. Ja, ni fattar att jag blivit helt knäckt. Sjukt otäckt. Tänk att behöva leva upp till standarden som ni satt. Att leka ta fatt med ribban och sen falla helt platt. Jag har svurit att ta med mig det ni sagt varenda grej och bära med det varje dag, jag som ni burit mig. Trots det har det blivit vårt tur att fylla era skor. Det kan aldrig gå snett när man blir törd av storebror. Vi behöver nu en sista chans, jag har att ni sjunger med. Ut denna sång med eran hjälp så blir det en succé. Refrängen är nära och ensamma orkar vi två inte bära en skörda av vörnad. Det passar sig klassiska ut i det okända. Gör varje dag till en seger i stora. Med kunskap tror jag lindar min lidande stundade planer och friare liv för flera personer. Så lyssna nu noga när Leo beskriver det vägen för tronen. Vi är våra fadrar och vår trygga fan. Men en tid på psykologen är nu slut. Våra anknytningsobjekt och våra trygga hand. Så hissa era segel och lägg er. Ja, ni är vår trygga hand. Ni hjälper fadrar på direkten. HT15 är ert namn. Yeah. Ni är objekten utan defekter. Ja, ni är vår trygga hand. Ni hjälper fadrar på direkten. HT15 är ert namn. Yeah. Ni är objekten utan defekter. Ja, ni är vår trygga hand. Ni hjälper fadrar på direkten. HT15 är ert namn. Yeah. Ni är objekten utan defekter. Ja, ni är vår trygga hand. Ni hjälper fadrar på direkten. HT15 är ert namn.